Först vill jag bara säga det att våra handdukar börjar ta slut i lager, så det gäller bara snabbt om du vill ha en av sommarens fetaste handdukar. Men nu mina vänner, är det så här att ni måste börja med att försöka se om ni hittar Yumi någonstans på skärmen. Titta riktigt noga nu. Ge en tumme upp ifall du ser Yumi. Yumi, visa vart du är någonstans. Här är jag. Ja, jag stod upp på den här. Skriv en kommentar och ge en tumme upp på den här videon ifall du såg Yumi direkt. Men nu är det så här, Yumi, att jag har fått jättemycket tips från mina underbara följare om det här mysteriet med den här mystiska mannen och den här hästen som vi såg inne i den här kyrkan här uppe. Så vi börjar med att göra så här. Vi påminner oss själva om vad det är vi pratar om. Visst är det lite läskigt att återigen ge sig in i det här, Yumi? Ja, det var det faktiskt. Och att man måste lägga sig i kistan. Ja, vi måste kolla en gång till. Det är alltså den här bilden vi pratar om. Den här gamla mannen och den här mystiska mannen. Och sen så är det en häst där bakom och ett hus och en gammal vagn. Okej, då kommer vi ihåg hur det såg ut där. Nu, mina vänner, ska vi ut på det sjukaste äventyret någonsin. För att kunna hitta den här hemligheten och ledtråden så måste vi glitcha under hela Brookhaven-kartan. Va? Jajamän, jajamän. Så det första vi ska göra, det är faktiskt att vi hoppar in i bilen. Vi hoppar in i bilen, okej, väl med Yumi, jajamän. Vi ska ta bilen och åka till polisstationen nu, för där ska vi stjäla deras helikopter. Jag har aldrig varit änden av Brookhaven någon gång. Änden, vi ska under Yumi, vi ska inte ens på en enda, vi ska under Brookhaven. Ja, men hur ska vi komma under? Jag förstår ingenting. Jag ska visa dig exakt hur man gör. Och grejen är den att det stannar inte där, utan grejen är den, när vi har väl kommit under så är det långt väg kvar av vårt äventyr. Okej, så här har vi helikoptern då. Okej, vi hoppar in nu. Jag kör, Yumi, okej? Försök inte håll på nu och säga att du ska köra, okej? Okej, då lyfter vi! Woo! Ta det försiktigt nu, okej? Du kan vara lugn, Yumi. Det var några CR, eller älvor som har lärt mig hur man kör den här helikoptern. Jag var tvungen att lära mig det. Det gick inte så bra. Vadå, älvor? Ja, det är en annan historia. Men det gick inte så jättebra, kan jag säga. Jag har bara kört en gång tidigare. Och man skulle kunna säga att jag inte riktigt vet vad jag håller på med. Vadå? Okej, Yumi. Ta det lugnt. Det är lugnt. Vi kommer krascha in någon annanstans. Okej, vi gör så här nu. Vi måste till ena änden utav av Brookhaven. Så vi speedar på nu. Okej, så där. Nice dull. Wow, okej. Jag vill faktiskt upp och se lite grann. Kolla vad stort Brookhaven är. Åh, jag har aldrig varit uppe på det där höga berget någon gång. Har du aldrig? What? Nej. Och de är värsta poolen, eller de är värsta stranden och det här. Men nu ska vi se efter här. Vi ska se, jag ska ner här. Och vi ska nu sänka vår fart lite grann, mina vänner. Okej, sådär. Nu går vi neråt. Nu går vi neråt, mina vänner. Nu går vi neråt. Vänta, ursäkta. Jag vet inte vad styr den här. Vänta, varför går det inte för? Oh, vänta, där ska jag trycka speed. Sådär. Okej. Jag är helt ärligt så är jag lite nervös nu. För om vi inte klarar det är av mark, det här. Okej. Nej. Det är det inte. Okej. Wow! Vad är det med mig? Det är det sjunkigt jag sett. Okej. All right. Det är väldigt mörkt här nu. Har vi med oss ficklamporna? Jag vet inte riktigt. Jag ska kolla min ryggsäck. Wow! Okej. Det är så sjukt mörkt här. Och det här är så galet, mina vänner. Vi är alltså under hela Brookhaven. Det finns säkert jättemycket hemligheter här. Coola grejer. Och vänta nu, jag tror det är åt det här hållet vi ska. Jag för med det. Okej, och vi kör på den här sidan. Nice. Kör försiktigt, Tommy. Jag vill inte krascha här. Alla kommer hem igen. Det där var jättenära att du kraschade, mina vänner. Okej, vi ska se nu. Vi ska se. Här borta. Jag tror det är här borta, mina vänner. Okej, vi ska se. Ser du den där gråa boxen där framme, Yumi? Ja. Den liksom sticker ner där. Den ska vi försöka landa på med helikoptern. Okej. Så det är ska vi landa på den där? Ja, det kommer bli helt galet. Jag ska försöka landa. Vi ska se nu. Okej. Tungan rätt. Men nu, Tommy, jag klarar av det här. Sänk farten lite grann. Vi glider fram lite sakta. Och nej. Okej, perfekt. Okej, hoppa ut nu. Ja, jag hoppar ut. Wow, den här landningen var helt galen. Okej, det kan inte vara den bästa landningen jag någonsin har varit med om. Det är en sak som är säker. Men vi får se upp nu. Nu är vi alltså på det här hemliga stället, mina vänner, under hela Brookhaven. Och vänta, Yumi, filmar du mig?
Jag tog med mig vloggkameran. Det här vill vi inte missa. Okej, du filmar. Det är bra att ha lampa på den också, för det här kommer bli väldigt, väldigt mörkt. Och det här är så mysigt, mina vänner. Okej, vi ska se nu. Vi får inte ramla ner för den här kanten, för det är en kant här. Det är lite svårt att se, men det är en liten kant här. Jag tror vi gör så här. Vi tar och går och lägger oss. Jag börjar faktiskt bli lite trött. Så vi går och lägger oss. Så det första vi gör imorgon bitti sen, det är att vi fortsätter med det här äventyret. Så vi ska se nu. Jag ska ta fram min sovsäck. Boom. Och så lägger vi ut den där. Okej. Vi lägger oss här. Jag är trött. Så gott det gör mig. Så gott. Som en stock. Okej, så nu kan jag inte vänta med att fortsätta på det här äventyret. Och kom ihåg, det här kommer att kopplas ihop med allt det tidigare vi har varit med om. Den här mystiska mannen, hans häst, allt det där. Och nu kommer vi till den svåra biten egentligen. För jag kan säga så här, Jimmy, helikopterfärden var svår, men det är ingenting mot det här. För det här kräver väldigt mycket finess. Okej, så Vad ska vi ta här nästa? Det vi ska göra, Jimmy, det är att först och främst ska vi ta våran sovsäck. Okej? Vi ska se här nu. Vi ska ta våran sovsäck och sen, om jag tänker rätt nu, vi sätter ut sovsäcken där. Nej. Okej, där provar vi att sätta ut sovsäcken. Ser du att jag satt ut den där nu, Jimmy? Det vi behöver nu, det är en stege. Okej. Skulle du kunna lysa upp här med din vloggkamera, Jimmy? Det behövs verkligen. Jag filmar dig då. Ifall du failar så har vi det på film. Okej, det finns faktiskt en liten risk att jag kommer faila det här. Om jag ska vara helt ärlig. Boom. Okej, vi ska sätta ut den här stegen också som ett litet skydd. Okej, och där har jag då satt ut den här stegen. Det finns en risk nu, Jimmy, att jag kommer faila och ramla utanför kartan och måste göra om allting. Så vi testar. Lycka till. Okej. Wow. Jag filmar allting. Okej. Så nu ligger jag i sovsäcken. Men racket på någon, jag tror jag misslyckades. Jag måste hamna längre in i väggen. Racket på någon. Grejen nu, Jimmy, är att om jag tror inte jag kan göra om det här, för då kommer jag ramla ner. Vi ska se vad som händer om jag hoppar. Nej! Jimmy, jag är tillbaks! Nej! Vänta. Okej, jag landade här nere. Det slog mig en sak, Jimmy. Hör du mig där uppe? Ja. Jag tror att vi eventuellt ska vara på fel ställe. För jag tror rätt ställe kan vara bakom dig! Åh, nej! Men vi ska testa en grej bara. Jag kanske kan försöka glitcha mig in här igenom. Vi ska se här. Wow! Jag kom in! Skojar du med mig? Wow, okej. Det är en hemlighet här, Jimmy. Jimmy, du ska, om du hoppar ner och landar på den här lilla kanten, sen försöker du hoppa in i den här sovsäcken som du satt ut. What? Skojar du med mig? Nej. Den hemliga biografin. Det är helt sjukt. Den hemligheten som jag var ute efter, men vi lyckades hitta den här ändå. Vänta, vem? Hallå? Åh nej, vänta. Är vi tillbaka i Brookhaven? Vänta, det här är ju så knasigt. Det här kan vi komma in i. Det var att de har lagt den där under, att det är dit man kommer. Rackat bananer! Okej, då testar vi igen. Okej, så nu ska vi försöka leta upp rätt lilla, liten box som vi ska åka in i. Vänta nu, vart kan det vara? Vet du nu vart den är nu då? Okej, jag tror det är här framme faktiskt. Jag är inte riktigt säker dock, men jag tror det är här. Vi ska åka upp. Nej. Okej, abort mission. Vänta, är vi över den? Jag vet inte vart den är! Nej, vi åker ju igen. Okej, det är lugnt, Du måste vända, Okej, jag vänder. Jag visste inte riktigt vad som hände där. Okej. Allt är lugnt, mina vänner. Ni kan lita på mig, jag har full koll. På den här mackapären, tror jag. Nu kan vi hoppa ur. Nu. Wow, det är helt galet. Och nu, mina vänner, är ganska säker i alla fall på att vi är på rätt ställe. Så, nu har vi satt ut de här två styckna sovsäckarna. Och vi ska nu se. Okej. Tommy, innan du går ner. Ja. Har du några sista ord till kameran? Nej, Jimmy, vad är det sista ord? Jag ska dö. Jag har full koll på vad jag gör. Okej. Kanske. Lycka till! Oh, vänta! Ja! Jag lyckas, Jimmy! Jag kommer in! Skojar du med mig? Du måste fort in också! Kom igen nu, du klarar av det, Jimmy! Jag tror på dig!
om det... Åh nej, jag ramlade ner i kartan! Nej, nej. Okej, Jumi, förstående mina vänner. Men vi ska nu se om det här stämmer. Som ni vet, mina vänner, så finns det en helt sjuk ledtråd här inne. Och det är... What? Skojar du med mig? Alltså, det här är helt sjukt! Det är den där hemliga mannens häst. Den står här inne, mina vänner. Och det här är så sjukt. Okej, vi måste kolla närmare på den. Ska vi se hur den ser ut? Ser den arg ut? Ser den död ut? Jag vet inte riktigt vad jag håller på med. Kan man sitta på hans rygg? Kolla in det här! Det är alltså en häst här, mina vänner. Och som ni vet, på fotot så var den hemliga mannen. Och i bakgrunden var en häst. Och den hästen såg precis ut så här. Vad tror ni det betyder, mina vänner? Jag har ingen aning. Men jag tror att den hemliga mannen, eftersom hästen fortfarande lever, så tror jag den hemliga mannen också lever någonstans i Brookhaven. Men vi måste bara ta reda på vart. Välkommen tillbaka, Tommy. Ja, men tack så mycket, Jumi. Och jag ville bara säga det, mina vänner. Tack så mycket för att ni hänger med på våra äventyr i Brookhaven. Skriv kommentarer i kommentarsfältet ifall du har en bra ledtråd på vad som kan hända härnäst. Och hörni, jag vill också bara säga en sak. Och det är att ni nu ska trycka där nere. Nej, där nere. För då kommer ni se en video när jag prankar Jumi i Roblox. Så tryck där nere. Jätteroligt. Ha det jättebra nu. Och hej då!